Ullman. Waterloo, how can it be? I was defeated. I won the war. You won the war. Ja. AC/DC som är uppe. Ja, eller Eminem. Det är kul. Ja. Nej, jag börjar skämta. Jag glömde AC/DC. Men jag glömde bort vilken låt det var. Nej, det räcker. Nej, det blir... Nej. Sluta här, det blir ingen. Så, du går på väl nästa. Waterloo, ABBA. Ja. Åh, jävlar. Jag glömde helt bort vilken låt det var. Alltså. Vi kan ge Ulman en gratis poäng där. Han fyller ett år. Henrik. I knew that it was now or never. Those were the best days of my life. Summer of 69. Bryan Adams. Ullman. Henrik. Be there. Jag vet inte fan vad jag har den här. Du kan ju alla låta det. Ja. Ja, Michael Jackson. Beat it. Ulma. Inga bekymmer. Man är lycklig var dag. Lejonkungen. Ullman. Nu tar vi dem. Okej. Snyggt. Är det inte typ Håkan Sögen som gjort den där? Jag har inte gjort det, men han är med och sjunger. Ja. Jag kan få poäng. Ja, tack. Henrik. Keep on fighting till the end. Queen. We are the champions. Ulma. Girl, you know I want your love. Ed Sheeran. Shape of you. Ulma. Vi ska kämpa, vi ska ge allt det vi har. Ja. Glider in. Åh, vi alla längtar så. Åh, ja, den där. Millennium 2, eller var Millennium med Markoolio. 22-20, den har gått förbi. Henrik, då finns det ingen som tar den. Kung i baren med Magnus Uggla. Henrik, lose yourself in this moment, you want it, you better never let it go. Lose yourself, Eminem. Den där får en applåd på faktiskt, sådär. Jag tror jag har hela låten. Så. Har du det? Ja. Du får poäng, fast sexen var inte riktigt klok. Va? Då får jag ta en poäng bara. Nej, två. En poäng måste jag få. Ja, du får en poäng. Okej. Försöker inte fuska här. Jag tror det var det. Ullman. What you gonna do? What you gonna do when it come for? Det måste vara Bad Boys heter låten i alla fall. Måste du då? Med? Jag vet inte. Ett poäng. Två poäng. Sjunger och man kan låttexten. Nu är det två poäng. Det är sista avgörande nu, eller? Mm. 24-23. Och jag kan säga så här. Att det är Whitney Houston nu, eller? Ullman. Vi är AIK. Det vann jag. Det är resultatet. Och allt det ska vi se.
kanske Björn. Tack.